Herregud. Eller, herregud. Rättare sagt. Siri, ska du också äta? Där är en skål på andra sidan. Sida, skål. Okej, det gick inte. De tycker inte om att äta tillsammans. Jag vet inte riktigt hur fan jag ska lösa denna dagen. Så här. Jag hade planer. Idag hade jag egentligen tänkt att jag skulle storhandla. Så har jag skulle skriva liksom inköpslistan de senaste typ 3 dagarna. Men det har inte gått så bra. Jag har liksom inte kommit på något recept som jag vill göra. Jag har inte kommit på några maträtter som jag vill göra. Och det här är inte bästa tiden att komma på de här grejerna. För att jag är på jättedåligt humör. För jag mens. Och typ allting som jag så här har kunnat tänka på har jag bara... Alltså det här låter skitäckligt, jag vill inte ha det här. Det här är jätteäckligt, jag vill inte äta någonting. Ja, jag har inte gillat något. Därför så bestämmer jag mig för att... Jag skiter i att storhandla. Jag handlar lite saker som är på extra pris och sen så handlar jag mat till nästa vecka istället. Men jag hade redan planerat det här att jag skulle storhandla idag, redan förra veckan. Och min lilla autistbjörn kan inte hantera att jag behöver ändra på de planerna. Så vi får se lite hur jag löser planeringen idag. Men det ska jag bra. Det ska jag bra. Vi är klara av det här. Nu måste jag skölja av den här historien. Dagens outfit. Sådär. Jag bytte faktiskt örhänge till de här guldiga. Mitt hår gillar verkligen inte det här vädret. Jag svettas i min hårbotten. För att jag har väldigt mycket hår. Så mitt hår börjar ju liksom locka sig. Direkt. Alltså det är när det är varmt. Alltså då vill jag raka av mig håret. Tänk så skönt det hade varit. Hade inte sett riktigt klok ut. Men. Det hade varit svalt och skönt. Vi har allt i min skrinda som vanligt. Här är Biltema-påsen. Jag ska visa er vad jag köpte. Sätter den här så länge. De här tog jag bara upp från bilen. Vi har haft dem i bilen, aldrig tagit in dem. Det är sådana här glasbrädor. Som jag behöver sätta upp. Väldigt mycket läsk för de hade billig Pepsi Max. Nu ringer mitt alarm. Och sen även de där. På extra pris jag köpte. Glass. Så gott. Alltså de här är jättegoda. Det var såna här XXL. Jag köpte lite grejer till livestreamen. Den har ni redan sett. Om ni inte har sett den kan ni se på den här. Men
med hallonkrisplarna. Hallon vanilj. Och jag köpte vindor, vad som är högt. En sili! Hon tycker inte om att bli burad. Nej, det gör hon inte. Det är så svårt att hitta nyheter, för det är typ inga matmärken som har släppt någonting till jättelänge. I vintras och typ i början på året så kom det så att hela tiden nu, det har inte kommit någonting. Men de här Haribo Softy Mix ska vara nya. Lint Raspberry Cream. Och sen så den här dumme crunchy licorice. Och sen köpte jag även salty caramel, för vi har inte smakat den. Dots, fast de hade bara apelsin, alla andra smakade smak. Nej, varför? Den enda vi inte vill testa också. Ja, jag vet. Sen har vi Polly Tropical. De är ganska gamla nu, men vi har inte testat dem. Sen Oreo Remix Tiramisu Vanilla. Och de här är väl inte helt nya, men de är typ nya på vårt Maxi. De här har inte jag sett innan. True Date. Det är creamy de andra, peanut och sour cola. Nej, det är inte samma märke. Nej. Och det var typ det jag hittade. Jag letade efter sån här dillskruvar, för det var så nyhet. Fanns inte. Jag hittade inga nyheter bland drickorna. Nej, jag tror inte det var så någon ny dricka. Du har testat en Monster. Båda. Ja, men där fanns de rätt gamla andra som... Alltså såhär, det har typ inte släppts någonting. Det har inte släppts någonting. Glassarna var rätt besvikelse i år också. Vi har ju full koll på att vi går ju till Pressbyrån och de har halva priset på åren. Vi är inte jag. Alltså det är så varmt, jag svettas som en galning. Det får bli en sån här till lunch. Det är varmt, men det är faktiskt svårt här i lägenheten ändå. Jag är så glad att vi faktiskt har så svårt här inne som vi faktiskt har. För alltså vår förra lägenheten var ju så varm. Det var ju som en bastu. Och nu kan vi inte ha öppet det heller. Till balkongen. Så jag trodde att han skulle vara liksom svinvarmt. Men jag svettas typ fortfarande från när jag var ute. Behöver någonting kallt för att kyla ner mig. Då kör vi en biltema-haul. Jag köpte ett sånt här rollerset. Jag blev så osäker på om jag hade en roller som passade den här. Så ja, jag köpte hela grejen. För att jag... Jag ska måla det här nätet sen. Så jag köpte även hammarlack. Svart. För om man målar på nät. För att jag har sånt här metallnät som jag ska sätta på sen ute på balkongen. Om man målar det svart så syns det mindre. Sen så köpte jag en liter aceton. Och vad ska jag göra med det här, tänker ni säkert? Jo. Jag ska ha det här till mina naglar. Sen så köpte jag strips. För jag ska använda det också ute på balkongen. Även fast allting liksom så här kommer att sitta ihop. Så kommer jag liksom så här förankra det i balkongräcket. Med stripsen. Så att det verkligen sitter där det sitter liksom. För att vara på den säkra sidan. Sen så köpte jag lite här vinkeljärn. 5 olika paket. De hade inte de jag ville ha egentligen, för egentligen det var bara en kvar av dem. De här som är lite mindre, men det var bara en av dem, så jag tog de som var lite större. Och det använde jag ju för att sätta ihop brädorna. Så det var min lilla shopping på Biltema. Nu ska jag ta tag i den här handen och börja att fixa mina naglar. Vi ska börja på denna handen. Vi får se hur lång tid det tar. Och se om jag hinner den här handen också idag. Jag gjorde ju faktiskt klart båda händerna, så det här har ju tagit sin lilla tid. Det är ju den enda så här nackdelen med att göra naglarna själv är att det tar lång tid. Men jag har absolut blivit mycket snabbare än vad jag var innan. Alltså innan tog det mig kanske typ så här 8 plus timmar att göra två händer. Nu så tar det typ 5
timmar. Så det är skillnad i alla fall. Och jag är så nöjd. Det känns roligt att ha lite färggladare, lite så här sombriga naglar. Ja, så det är de här jag kommer ha en månad framåt. Jag fixar ju naglarna varje månad. Och så försöker jag alltid komma på någon rolig design. Ja, som jag liksom är sugen på för den månaden. Och jag försöker vara lite modigare med vad jag väljer. Oh, typ lite mer färg och sånt där. Nu börjar jag fixa middag. Himself to anything, but his father encouraged Lyle to come and work with him at Live Entertainment, a rapidly expanding firm of two. Jag måste kolla igenom min att göra lista här, för jag har typ helt kommit av mig. Publicera reel. Ja, det har jag gjort. Ta visningsbild till livestream. Det har vi inte gjort. Skitsamma. Vi flyttar det till imorgon. Gym. Nej. Det kommer jag inte göra. Alltså, jag gymmar inte ens på onsdagar. Men jag tänkte att vi skulle gymma idag istället för imorgon. Så ska jag se på göra den här livestreamen. Och då gör vi det på den tiden då vi egentligen liksom skulle ha varit på gymmet. Så tänkte jag, då går vi till gymmet idag istället. Men i måndags så trampade Sebbe på någonting på golvet och skar upp hela sin fot. Så farligt var det faktiskt inte, men det blödde extremt mycket och det har så här fortsatt att blöda i flera dagar och han har ont i foten. Så jag har opererat honom, rengjort och plåstrat om honom och sånt där. Så han kan ju liksom inte gå till gymmet för att han kan knappt gå. Alltså, jag hatar att gymma. Jag hatar all träning. Jag tycker det är så jävla tråkigt och meningslöst. Alltså jag har liksom inte så här motivationen till att så här gå dit själv. Så om Sebbe har någon anledning till att han inte vill gå dit där, då kommer jag med största sannolikhet inte gå dit där heller. Och särskilt liksom inte en sån här dag när jag liksom har mens, jag är uppblåst, jag är sur, jag mår skit, jag har ont. Vi får hoppas att motivationen är bättre nästa vecka. Fixa högerhand. Ja, och jag fixade fan vänsterhanden också. Proffsig. Jag hade egentligen tänkt göra det på lördag. Alltså så här, fixa färdigt naglarna helt och filma då. Men så gjorde jag idag istället för, ja, jag kände för att göra färdigt det. Så nu har jag massa tid på lördag till att göra annat. Så det är ju skönt. Det sista vi har här är planera ekonomi. Det måste jag göra för jag fick min utbetalning igår. Eftersom jag har en enskild näringsverksamhet som det så fint heter. Så behöver jag ju liksom hålla lite koll på mina pengar extra noga. Man måste skicka in till Skatteverket en så här preliminär rapport på vad man tror att man kommer tjäna kommande år. Och det är väldigt svårt att göra om man gör det jag gör. Det är väldigt svårt att förutspå vad man kommer tjäna. För att alltså månad till månad det kan skilja så himla mycket beroende på vad jag gör. Det är i princip omöjligt att förutspå. Så ja, alltså så här, när jag startade då mitt företag så gjorde jag ju en sån här preliminär grej. Och sen har den typ så här automatiskt själv ökat varje år. Så jag har aldrig gjort om någon ny preliminär och skickat in. Utan jag har bara så här fortsatt på den jag, ja, som så här Skatteverket typ räknar ut åt den själv. Alla år nu så har jag fått tillbaks ganska mycket pengar på skatten för att jag har betalat in mer skatt än vad jag har behövt. Eftersom det är så svårt att säga. Jag vet inte. Alltså, som det är nu så den här månaden jämfört med samma månad förra året så tjänar jag ju liksom mer än dubbelt så mycket nu än vad jag gjorde då. Det är liksom inte ens säkert att det hade behövt vara så. Så det är väldigt svårt att förutspå. Det är mycket lättare om man
har en verksamhet där man liksom kanske säljer någon produkt eller en tjänst och man kan räkna på ungefär typ hur många kunder man kommer ha eller hur många exemplar man kommer sälja, och man typ har lite koll på hur det brukar se ut. Så det är lättare att så här räkna på det. Ja, alltså så här, jag har ingen aning, för jag vet inte hur mycket jag kommer ladda upp, alltså om jag skulle bli sjuk eller liknande, det vet man ju inte i förväg. Jag vet inte om jag kommer få fler följare eller om mindre personer kommer titta på mina videos. Jag vet inte direkt vad som folk kommer tycka är populärt och vill jag titta på och inte titta. Alltså så här, det är svårt att säga. Så jag gör i alla fall så att jag betalar in den här skatten varje månad som är preliminärt uträknat, och sen alla pengar som jag får in på månad. Så förra året så drog jag av 60%. Men det var lite väl. Men jag är så här jätteparanoid. Så jag, ja, det kändes bra. Men det här året så tar jag i alla fall bort. Vad har jag tagit bort? Jag vet inte. Jag tror 55% till liksom skatt och sociala avgifter och sånt här. Jag är väldigt noga med att liksom skriva upp allting och räkna ut ordentligt och dra av den här procenten och lägga undan de pengarna så att jag har det ifall det skulle vara så att jag skulle tjäna mycket mer än vad jag har trott. Så att jag liksom inte så här åker på en jättestor skattesmäll nästa år och inte har pengar till att betala det. Som sagt, så jag är väldigt paranoid och har tvångstankar. Och sen så tycker jag även om att så här skriva upp liksom utgifter jag har, hur mycket det är, och så här lägga in det på rätt konto där det dras ifrån och sådana grejer. En annan sak som jag också har börjat göra, det är att jag har börjat spara till min pension. För det är ju någonting som man kanske inte så här tänker på om man har ett eget företag, för om man i de flesta fall, om man är anställd hos någon, så betalar de ju in till ens pension. Inte för att det kommer bli några stora pengar av det. Man kommer ju behöva ha en eget sparkonto för pension ändå. Särskilt när folk i min ålder är gamla. Jag tror inte ens vi kommer få någon pension. Positivt. Men ja. Men man behöver ju ta det ansvaret själv när man har ett eget företag. Och jag har inte haft alltså möjlighet till att spara någonting, för att alltså pengarna har bara inte räckt till det. Men nu så kan jag faktiskt börja spara till det, och det känns jättebra. Och jag var även så himla vuxen och tog ganska mycket av det som jag faktiskt fick tillbaka på min skatt och öppnade ett investeringssparkonto, la in pengarna där. Och sen är min tanke att jag varje månad ska sätta in en summa där. Och det skulle jag ju faktiskt råda er att göra oavsett. Så här, jag tänker mycket så här att man liksom, man ska leva för dagen. Man ska inte tänka alldeles för mycket i framtiden. Man ska inte oroa sig för mycket, för att det har jag gjort tidigare i mitt liv och det har bara gjort mig olycklig. Om man inte har mycket pengar så kommer det inte göra så stor skillnad att så här lägga undan en liten peng varje månad. Då har man mer lycka i sitt liv att använda den pengen liksom till att köpa typ hela strumpor eller någonting. Då är det liksom så här, det spelar inte så stor roll. Men om man faktiskt har möjlighet att kunna lägga undan någonting och ändå liksom kunna leva ett bekvämt liv och ändå liksom så här känna att man kan göra saker som gör en lycklig och ändå ha möjlighet att kunna spara, så gör det. För det kommer hjälpa en jättemycket i framtiden. Och som sagt, jag försöker att inte så här tänka på min framtid så himla mycket och bara, jag måste spara det för jag måste ha pengar när jag är 65. Alltså jag kan dö imorgon. Det är mer det mindsetet jag har. Att jag så här, jag försöker att mer vara lycklig i stunden istället för att försöka vara lycklig om 40 år. Med det sagt så ska man inte vara dum. Gud vad duktig jag har varit. Gjort allt på dagens att göra-lista. Minus några saker som jag skett i typ gymmet. På tal om gym.
Min fot har somnat. Alltså så här, under tiden vi flyttade så gömmade inte jag allt. Utan så jag gick själv. För att jag hade inte tid helt enkelt. Och plus att jag tyckte det riktigt gott och väl med allting som jag liksom bar när jag bar lådor och sånt här. Det var liksom tillräcklig träning tyckte jag. Men i alla fall, så här rutinen vi har haft innan så gymmade vi 3 gånger i veckan. Det var 3 gånger för mycket höll jag på att säga. Men alltså så här, jag får inte det att gå ihop med mitt liv. För om jag ska ha tid att gymma 3 dagar i veckan, då måste jag prioritera bort jättemycket saker som jag inte vill prioritera bort. Bland annat så kan jag absolut inte jobba lika mycket som jag gör för att det finns inte tid till. Och jag är inte i en plats i mitt liv där jag varken vill eller kan liksom prioritera bort att jobba för att gå till gymmet. Och sen kände jag också så här att det var, alltså så här, det var så mycket saker som jag så här faktiskt tycker om att göra. Mina hobbies och liknande som jag väldigt gärna vill lägga tid på och ha tid till att göra. Som jag inte hade tid till för att jag behövde lägga, ja men alltså så här, när vi är på gymmet är vi iväg i 2 timmar liksom. 3 gånger i veckan. Det är liksom så här, efter vi har varit där kommer vi hem, duschar och sen behöver man gå och lägga sig. För då är klockan liksom så här 10:30. Så jag bara typ så här haft ångest över att jag behövde träna 3 gånger i veckan. Och jag har känt mig liksom, ja men ledsen över att jag har lagt tiden på det istället för att göra någonting som jag faktiskt tycker om. Och det har i sin tur lett till att jag så här har känt förakt mot att gå till gymmet och jag har tyckt att det har varit ännu tråkigare än vad jag tyckte innan. För liksom såhär, jag vet, folk kommer skriva och bara såhär, ah, men hitta en träningssätt som du tycker är roligt. Det finns ingen träningssätt som jag tycker är roligt. Jag tycker inte någon form av träning är kul, så är det bara. Det finns människor som är på det här sättet. Wow. Men att gymma är liksom det här träningssättet som är det jag hatar minst. Det är liksom så här, jag kan göra det och jag går dit och gör det och det blir gjort. Jag får heller inte ont i hela kroppen när jag gör det. Så det är liksom så här, det är det träningssättet som funkar bäst för mig och det som jag liksom så här avskyr minst. Så jag har ju hittat träningsformen som liksom så här funkar bäst för mig. Men alltså eftersom jag inte har något intresse i det och jag inte tycker det är roligt, Så blir det så svårt att liksom så här få det gjort. Jag är inte en sån här person som känner av positiva effekter av att träna. För att alla säger ju alltid så här bara, ja men gå och träna, efteråt kommer du må jättebra. Men jag har aldrig känt av det. Alltså så här, jag får aldrig, jag vet inte, någon dopaminkick av att träna. Jag känner aldrig efteråt att jag så här har utfört någonting för att, alltså jag vet inte, jag känner aldrig att jag, problemet med träning är så här att min hjärna gillar saker som har ett tydligt mål som uppnås och sen så ska det liksom så här vara klart. Så är det ju liksom inte med träning. Du kan ju träna hela ditt liv, du blir aldrig färdig, det är aldrig någonting som uppnås. Till exempel säg att du typ blir vältränad, det är inte så att du bara blir vältränad och sen så är du jättefitt och kan sluta träna. För om du slutar träna så försvinner det. Det är liksom det här, min hjärna gillar saker som liksom så här blir avklarade. Och det går inte att göra med träning. Även fast jag typ skulle bli jättestark. Ja, men om jag slutar träna så är jag inte stark längre. Och jag gillar inte det. Jag gillar liksom så här att få ett avslut på saker och ting. Så det är väl därför jag har så svårt för att så här tycka om det. För att jag vill uppfylla mål helt enkelt. Och det gör jag inte när jag tränar. Så jag känner liksom så här att det är bortkastad tid. Så just för att det är så här och att jag så här också har skapat det här stora hatet mot att gå till gymmet och träna och lägga så mycket tid på det, så kände jag att jag behöver göra någonting åt det här, för att jag vet, jag måste göra det. Det är bra för kroppen, det är bra för hälsan. Jag vill må bra liksom, så det måste göras oavsett. Då bestämde jag mig för att okej, det får bli 2 dagar i veckan istället. För då lägger jag fortfarande ordentligt med tid på det. Och det känns liksom så här som att jag faktiskt gör någonting. Men samtidigt så är det inte så här pass mycket tid så att jag känner att jag prioriterar bort saker som jag tycker är kul. För liksom 2 gånger i veckan, 2 timmar var, så 4 timmar i veckan är liksom så här, det är genomförbart. Det är inte, det påverkar inte så himla mycket liksom. Jag känner inte
att jag bortprioriterar jättemycket för det. Och det känns liksom som någonting som är rimligt att uppnå. Och det har faktiskt hjälpt mig jättemycket, för att nu känner jag inte så här att jag... Alltså det här hatet. Nu känner jag liksom så här att det, men det är bara de här två gångerna i veckan. Jag går dit där den här dagen och den här dagen. Och sen har jag liksom, jag har gjort mitt och jag har varit duktig. Och jag kommer leva tills jag är 150. Varför pratar jag om detta? Jag vet inte riktigt. Men jag brukar ibland få fråga så här, typ, men hur motiverar du dig till att träna och bla bla bla. Och motivationen är inte riktigt där. Min motivation är väl typ att... Sebbe vill gå dit där och jag hänger med honom. Men det motiverar mig också. Det här att jag faktiskt sänkte det. Då går inte jag och så här småhatar det. För att en sak med mig är att jag kan inte göra saker som jag hatar. Eller som jag absolut inte vill göra. Det är bara så jag funkar. Och då är det bättre att liksom så här försöka anpassa det till sig själv. Så att det faktiskt blir gjort. Istället för att sätta ett helt orimligt mål. Som man ändå inte kommer uppnå. Just det, en sak som jag också ville... flik in här i träningsranten, det var att det är väldigt viktigt för mig också att jag inte gör saker allt för intensivt, för att jag är en beroende person och jag kan inte göra saker på ett normalt och hälsosamt sätt. Det är liksom allt eller inget. Så är det att ha ADHD liksom. Det är liksom aldrig träna eller träna 7 dagar i veckan. Och det är det enda jag tänker på. Alltså så här, det är väldigt svårt för mig att hålla en hälsosam gräns med allt i livet. Alltså det kvittar vad det är. Jag har jätte svårt för det. Och det är också därför jag liksom så här är ätstörd och har problem. Med träning och grejer. Jag försöker väldigt mycket att kontrollera sånt där. Och jag alltså så här, varje dag så kämpar jag med att göra saker i en normal mängd. Och försöker liksom så här hålla koll på mina impulser. Och ja, inte gå all in och göra sånt där. Jag tror ni kan relatera om ni också är såna personer att, ja, att ni måste liksom gå all in eller inget alls. Och det är jättesvårt, jättesvårt att inte falla in i sånt där. Att man liksom så här blir besatt av någonting och tränar hela tiden. För att jag har varit där jag liksom så här tränar varenda dag. Liksom så här, var ute och sprang en mil och sen när jag kom tillbaka så skulle jag göra annan träning. Och sen utöver det så skulle jag ut och gå och utöver det så skulle jag göra massa övningar. Och det enda jag kunde tänka på var liksom träning och alltså så här. Jag har varit där och jag vill inte vara där igen, så jag är väldigt så här försiktig också med att inte göra för mycket. Och att det liksom ska vara i en hälsosam mängd och det ska inte konsumera hela min hjärna. Så det är också väldigt viktigt för mig att jag till och med gör mindre än vad jag egentligen vill. För att liksom inte mata det här beroendet och besattheten som jag väldigt naturligt har. Alltså nu har jag babblat i typ 200 år. Så jag borde fan vara tyst nu. Och jag känner att jag behöver duscha för att jag är så svettig. Så det får faktiskt vara allt för denna vloggen. Sorry för att den blir jättetråkig. Men jag har försökt göra det bästa av dagen ändå. Ni får det så jättebra. Så ses vi i nästa vlogg. Hejdå!